Låt mig berätta om min familj. Några är åttonde generationen svenskar. Andra räddades av Sverige i samband med andra världskriget när judar blev förföljda av nazister i Tyskland. De är alla tacksamma för det Sverige har givit dem. Jag är Alice Hyttner, en stolt svensk judinna från Stockholm. Idag så oroas jag över det hat som jag hör om i vårt land. Hat baserat på etnicitet, religion och sexuell läggning. Pådriven av nynazister som terroriserar samhällen, som hotar och utövar våld och som nu ställer upp i våra demokratiska val. Våldsamma och öppet rasistiska organisationer har inte någon plats i det svenska samhället. Hur kan Sverige, som räddade delar av min familj ifrån nazisternas hat, nu tillåta nynazister att sprida sitt budskap om hat på våra gator? Sverige borde stå enat mot extremism och rasism. Jag hoppas att vårt land kommer vara starkt nog att säga nej till nynazisternas växande hot. Våra finska grannar har redan agerat och förbjudit Nordiska motståndsrörelsens försök att underminera vår demokrati. Det är nu även tid för oss att agera. Gör som jag och skriv på namninsamlingen som uppmanar den svenska regeringen att göra det rätta och förbjuda nynazism och antidemokratiska partier. Tillsammans, låt oss behålla det Sverige som är ett land för alla dess medborgare. Dela detta meddelande.